Nu börjar vi med presentationerna. Vi hälsar Sergej Jokov och Thomas Andersson välkomna till Norra Hockey. Då tar vi över och kommer vi över till spelare. Vi börjar med en spelare som är på anlätt ännu. Det är en spelare som kommer från Finland. Han har över 200 matcher i Mestis. Senast Lars och HT i finska division 1. 38 matcher, 30 poäng. Hans namn är Janne Pelle och han kommer spela med nummer 8 i vinter. Nu går vi över till våra målvakter. Det är lika kul varje gång att presentera hela namnet. Det är en av två killar som har varit med sen vi ramlade ur division 1 mot Gäckan. Denna killen är en fantastiskt duktig målvakt. Han har varit hos oss tre år tidigare. Vi har en förlängning och vi har nummer 1. Sebastian! Vi går vidare. Nästa nyförvärv. Senast i Vimmerby. Hockeyettan Sörmlands bästa statistik bland målvakter förra säsongen. Han är lika gammal som Sebastian. Det kommer att vara en fantastisk fight mellan Sebastian och nummer 30, Jonathan Stolberg. Hos väldigt många av publiken och även utav oss ledare. Det är en kille som alltid ger allt, jobbar hårt i båda ena. Han gör mål och snygga sådana också. Nummer 13, Karim Ibrahim! Nästa kommer från Sår. Över 80 matcher i finska högsta ligan. 200 matcher i finska andra ligan. Har aldrig spelat på lägre nivå än motsvarande hockeyallsvenskan i Sverige. Skridskostark och går raka vägen på mål. We are very pleased to welcome Mika Kvistor! Som professionell ishockeyspelare. Han är till kund och mediterad. Senast kapten i Karlskrona HK förra säsongen. 36 poäng på 50 matcher i hockeyallsvenskan. Han var outstanding som hockeyspelare i hockeyallsvenskan förra säsongen. Han har större står vi här med Mörrums huvudtränare Sergej Jokov och han har lite tankar inför morgondagens första träningsmatch mot Kristianstad IK. Sergej, vi har varit på is här nu i en vecka och du har haft spelarna här under drygt en vecka. Vad är dina första intryck och vad har varit upplägget de här första dagarna? Ja, jag tycker att vi har fått
ganska bra rutin i laget, och sen får vi några bra unga spelare som kan utvecklas snabbt. Och det gäller att jobba hårt, det finns inte genvägar kan man säga. Annars det såg bra ut på träningarna, och vi kommer att bjuda publiken imorgon på en rolig match, hoppas jag. Truppen inför morgondagen, är alla tillgängliga och klara för spel, eller hur ser det ut? Ja, det är alla tillgängliga, och till och med har vi lite över folk. Så, men vi har alla friska och fräscha som följer med imorgon. Så. Träningsmatch imorgon, hur viktigt är det att vinna, eller är det prestationen, och, eller vad vill du se av matchen i sig? Är det viktigt att vinna? Ja, det är intressant och naturligtvis match för oss att spela mot all svensk motstånd. Vinner vi, det är bonus, men hoppas jag att vi bjuder på en bra hockeymatch, och vi har tränat bra och har lite lagt våra speltaktiken och lite sånt, och det är det jag vill se framförallt, och alla spelare agerar på rätt sätt på plan. Då hoppas jag att det löser sig till slut. Vi tackar Sergej så mycket, och så syns vi i Kristianstad imorgon. Ja, det gör det. Då står vi här med Marcus Paulsson, och vi ska höra lite vad han känner inför morgondagens match. Men först börjar vi här idag. Marcus Paulsson, vi har haft spelarpresentation och den första officiella isträningen. Hur är känslan i kroppen, fötterna idag? Nej, väl... Det är väl lika bra att vara helt ärlig. Det känns inte jättebra just nu, men det är inte konstigt. Vi har varit 3 dagar på is. Så, men jag tycker det ser bra ut på många, många håll. Många med bra fart. Och, så jag är faktiskt imponerad just nu. Jag tycker det ser riktigt bra ut på många håll. Så klart det tar lite längre tid för oss lite äldre då. För att få igång olja in grejerna lite. Men det känns ändå helt okej tycker jag. Match imorgon mot Kristianstad som huserar en division högre upp. Vad är känslan, vad är tankarna, vad vill du få ut av matchen imorgon, både av dig själv och lagkamraterna? Nej, för det första är det ju att de vill spela mot oss, är ju fint. Det är inte alltid man spelar mot lägre divisioner när man ligger i Allsvenskan eller i SHL eller vad det är för någonting. Så det är ju fint av dem att ställa upp och spela mot oss. Det är väl inte, alltså det är ingen värdemätare så heller, utan det är liksom det är första match. Man kan inte förvänta sig jättemycket. Det enda man, det är väl nya killar visar upp sig lite, och de som känner sig bra från och kör på, och de som inte känner sig så bra från ännu, de får kriga liksom och försöka överleva lite grann. För det är tufft, första matchen är alltid tuff. Man är inte riktigt inne i grejerna, så ja. Allmänt, hur känns det att vara tillbaka i Mörrum, spela match imorgon i Mörrumströjan och inte mot Mörrum utan i den gamla blåa tröjan? Ja, det känns fantastiskt. Det kommer kännas lite konstigt här i början nu, för att man är inte riktigt vant sig vid att vara hemma än, alltså hemma på riktigt, så det håller fortfarande på att sjunka in lite. Så jag har inte riktigt landat i det, som sagt, jag har haft rustningen på mig i 3 dagar och men det kommer sjunka in mer och mer. Jag kommer känna mig ännu mer bekväm hur längre tiden går. Så det här är bara början. Då tackar vi Marcus Paulsson så mycket. Så syns vi imorgon 19.00 i Kristianstad. Tack.